Ja, nu ska jag banne mig visa vad skåpet ska stå. Jag ska visa vem som är legend och vem som inte är legend. Och vem som är född till att sjunga blues. Ja. Ah. Oh man. Och Anis Mir, fortsätt, fortsätt med bluesen, fortsätt. Oh man. I have a bad team. Wow wow. Jag ska mata det här spelet. Why can't I get the kill I need? Banan. Är det banan? Jag får känslan av det. Wow wow wow. Fortsätt. Och jag... Resten av den här rundan måste du ta så. Allt är en sång. Och du kan inte bara vara tyst hela tiden. One mid! One mid. Ask. Two guys mid, they're pushing mid! Du bara slängde dig på mikrofonen. There's an AP for you, yeah, for it. Ja, men det är ingen idé att säga det sista rundan. Vi läser han, så de säger. Ninja, defuse! Varför försöker inte vara Ninja? Du kan inte få. Just go. Please, Ninja, defuse! You have a smoke! Nice. Use the smoke! Yeah! You have it. Yeah! Det här kommer, kan jag väntat på alltså. Det har du gjort va?